Detta är Honjos kulturpris. Och det går till en förening som har jobbat hårt med integration för sina medlemmar i det svenska samhället. Denna förening har arrangerat flest kulturaktiviteter för sina medlemmar och även för allmänheten. Deras syfte är att skapa en mötesplats för deras medlemmar, att lära känna det svenska samhället och träffa människor från olika kulturella bakgrunder. Och det går till alltså Asosa Borg, The Association of Cameroonians in Göteborg. Tack så mycket för den här priset. Jag hoppas att vi ska fortsätta att göra det som har gjort att vi tjänade den här priset. Tack så mycket och ha en trevlig kväll. Tack så mycket.